Det bästa med Redpine, det är just att vi kan kombinera personalisering så att vi kan bli mer relevanta och att vi faktiskt använder själva AI och machine learning funktionaliteten för att toppa upp det ännu mer. Man pratar mycket mer nu om machine learning, man pratar om artificiell intelligens och ofta att man vill använda det i säljprocessen. Men det är få som kommer hela vägen fram och får resultat. Vi kan visa på att vi kan få resultat och vi har gjort det här så att det blir väldigt enkelt att tillämpa också. Vi jobbar ständigt med att försöka förbättra kundupplevelsen på våran webb och på våra olika plattformar. Och där möjligheter att personalisera för att göra vår kommunikation ännu relevantare är viktigt. Vi har fått en bättre CTR, vi har fått en bättre click-through rate på de erbjudandena. Jag tror senast jag kollade så var vi uppe i all over, vi använde på ett par ställen, men över runt 40% förbättring. Det är 40% fler användare som faktiskt väljer att klicka på de erbjudandena som vi presenterar med hjälp av Redpine. Vi har i flera år använt Redpine framgångsrikt på vår kundtjänst och därför föll det sig naturligt att vi började titta på och använda den tekniken som de har även på vår webb. Hur har det funkat? Kanon.